looking, picking when I really get to clicking. What I'm looking for is sister to the rock and wind kissing. If you want some never just let me know. Information om det. Jag har fått något himla häfte om det typ. Så du påstår... Filmar du mig nu då? Ja, nu film. Då börjar vi vlogga igen då. Ja. Hej och välkomna till Anna Dyriks vlogg. Då skickar du det här till mig som du gör. Take over. På väg hem från träning. Tydligen fick vi filma. Här får du filma igen. Okej, bra. Det är bra. In the Olympic Village. Som ni hörde Anna sa så får man tydligen filma på vissa platser här kring OS då. Och det visste jag inte. Men tydligen så är det så att vi får filma på vårt rum och i själva OS-by. Men vi får inte filma i till exempel matsalen eller gym eller på tävlingsarenan och så. Men där får vi lägga upp stillbilder då. Men som här inne på rummet är det helt okej att filma. Så att det var ändå en glad nyhet tycker jag. Så att nu kan ju jag ge er en liten inblick hur jag har det och göra lite updates hur det är här borta i Kina, vilket är väldigt kul. Därför kan jag göra en vlogg då som kommer bli lite blandat mellan stillbilder och rörligt material då. Men en kort sammanfattning då vad som har hänt sedan förra vloggen. Klockan 4:15 började resan från Livigno. Vi åkte storbuss till flygplatsen i Verona då, där vi hade chartrat ett flygplan som bara vi åkte då. Mycket packning och grejer som vi fick checka in, men det gick ju smidigt eftersom vi hade ju ett kartat plan då, så att när vi väl hade skickat iväg väskorna så kom de fram ända till Peking. Vi behövde inte bry oss om dem något mer då. Och när vi väl landade i Oslo så hade vi som en egen gate då, där vi fick sitta och vänta några timmar innan vi lyfte mot Peking då. Det är det med bonde. Jag gillar att köra hårt med bunden. Men kring 6:30 var det dags för boarding. Vi fick faktiskt flyga i business class, vilket är första gången för mig då. Det var riktigt trevligt faktiskt. Framförallt bra för min rygg då. Just att man kan fälla ner sätet och ligga ner och sova då. Vad sa du? Ja, jag kommer sova. Är det så? Ja, jag tror det. Strax efter att planen hade lyft så fick vi en måltid och efter det försökte jag sova då. Sen där på morgonen började vi närma oss Peking, ungefär 11 lokal tid och det var ganska intressant att se omgivningen kring Peking ifrån luften. Sjukt ställe. Nu är det på film. Va? Nu är det på film. Nej, morgon. Morgon. Det ser ut som jag gjorde i Nyhetsmorgon. Ja, hallå. Sen landade vi äntligen i Peking. Det var väldigt mycket kontroller när vi kom fram på plats. Vi skannade kroppstemperatur. För övrigt var Frida väldigt orolig över det. Jag kommer ju först. 0,2 grader från karantän. Ja. Vi gjorde även PCR-tester, det var passkontroller och det var ackrediteringskontroller. Men det gick smidigt. De hade väldigt bra koll och flyt liksom. Det var ingenting som strulade och även fast det var mycket logistik så flöt det på helt fantastiskt bra faktiskt. Det måste jag ändå säga. De hade verkligen koll på läget. Och när det väl var klart så kunde vi bara gå och hämta våra väskor. De låg som på ett ställe då, så att där var det bara att leta upp sin väska och packa in i bussen och sen var vi iväg mot själva OS-byn då. Och även där hade vi poliseskort hela vägen. De hade till och med stängt av en fil på motorvägen som bara var till för OS-deltagare då. Efter en ganska lång resedag så var vi äntligen framme i OS-byn då. Och nu står jag här på rummet. Jag har även hunnit tränat på spåren och de är superfina faktiskt. Det är väldigt fin stadion och spåren är väldigt tuffa och förhållanden ja, det är bra. Det är kallt och kärvt dock, men fint väder och jag gillar ju liksom när det är sånt här fören då. Jag tycker banorna är, ja, de är extremt fina faktiskt, över förväntan, så att bara positiva liksom intryck jag har fått än så länge då. Väldigt kul faktiskt. Hur fan ska vi klara oss från att inte röka här inne då? Men då det där är den mest onödiga skylten i en OS-by någonsin. No smoking. Idag är det kallt. Minus 18 och jag blåser 10 sekundmeter i alla fall uppe vid stadion. Men idag är jag faktiskt bara löpning, så jag tänkte till gymmet och köra lite där på löpbandet och lite övningar. Så att det är ganska bra dag att inte vara uppe och köra skidor när det är så här kallt.
Vart har vi gymmet då? Måste kolla om jag hittar en deo först. Om det går att köpa. Här ska nog gymmet vara. Fitnesscenter. Då har jag nog kommit rätt. Då är jag klar med lite löpning på gymmet. Hittar för övrigt ingen deo. Men jag hittade lite andra godsaker i butiken. Lite snacks. Så här har vi lite intressanta saker jag tänkte testa sen. Här har jag ingen aning om vad det är, men här står det att det är våfflor, men det kan ju vara kul att prova i alla fall. Se vad det är. Så det ska vi göra sen. Men så här ser rummet ut. Mitt rum då. Så det är fint tycker jag. Försöker få lite ordning med att hänga upp kläder och saker och allt möjligt. Och sängen går faktiskt att hissa upp och sänka och sådär. Det är en elektrisk säng, så den är skön faktiskt. Så jag sov ändå bra i den. Tycker det har gått bra med tidsomställningen. Första natten var man ändå helt slut sen resan. Och andra natten gick bra. Det här var ju tredje natten då. Och den tycker jag var värst. I natt som jag ganska sent. Typ 1:30 kanske. Men jag försöker ändå gå upp där kring 8 för att man ska bli van då. Men nej, idag var det lite kämpigare. Men annars har det gått bra i övrigt då. Här har vi allrummet. Oskars rum är ju här inne. Men så här ser det ut. Det är ganska lite möbler, men ja, det duger. Här ska det ju vara ett kök sen. Eftersom att jag ser att det finns avlopp och grejer. Men de har inte satt in det än nu då. Och här har vi badrum. Toa. Tydligen är ju avloppen väldigt små och då är det sprutt i spolningen. Så det blir stopp ganska ofta för väldigt många här. Så jag tror de har fullt upp med att springa runt och försöka lösa det. Ja, men det har varit bra första dagar här. Det är ju väldigt mycket logistik att tänka på liksom. Men det löser sig själv liksom. De har väldigt bra koll där tycker jag. De är väldigt noga det här med corona också. Som nu på gymmet. Då sekunden när man kliver av är de där och rengör och spritar och allt möjligt. Och man springer ju med så här skärmar runt omkring sig. Så att de är väldigt noga faktiskt. Det finns nog ingen säkrare ställe ur smittosynpunkten här inne då. Vi är ju som i vår bubbla liksom. Och vi får ju inte röra oss hur som helst utanför den då. Utan vi måste ju hålla oss liksom kring regler för att vi inte ska kunna dra på oss någon smitta och sådär. Och det är väldigt bra. Det är skönt. Då är jag tillbaka på mitt rum igen och precis varit och käkat. Det finns mycket att välja mellan. Jag har lite beslutsångest varje gång jag står där. Jag har inte hunnit hitta vart alla saker är än, men det finns grönsaker och massa olika rätter från delar av världen då. Så att jag gillar ju mest kinesiska delen än så länge. Jag gillar ju ris och lite grytor och allt sånt där. Jag testade faktiskt bläckfisk idag. Dock förstörde hela måltiden idag genom att strö på koriander. Jag trodde det var persilja, men det var koriander. Vidrigt var det. Så det var en väldigt trist upplevelse faktiskt. Jag tänker inte om samma misstag vid middagen. Då får jag nog ta något annat. Kanske bli köttfärssås och spagetti till middag, så man varierar lite i alla fall och inte bara äter ris. Men jag lär ändå passa på att äta lite ris här, för att hemma blir det inte lika mycket då Emily inte gillar det på samma sätt som jag. I morse åt jag gröt. Det var någon typ av risgrynsgröt. Sen var det faktiskt äggröra med räkor i. Här är utsikten från mitt hotellrum. Ja. Man ser inte så mycket, men det är blåsigt idag. Och kallt. Vi stänger här. Fan vad kallt det är på golvet här då. Alltså jag sov i dubbla underställningar. Jag var aldrig frusig någonsin. Första dagen, då var det som en bastu här inne. Då bolmade golvvärmen. Nu är den här av. Den funkar inte. Kan det vara här inne? 12 grader. Kommer få så här, vad heter det? Hypotermi. Det är ju ingen risk att man får feber eller för hög temperatur när man går igenom den där skannern. Nej. Har liksom kroppstemperatur 33 eller någonting sånt där. Den här är ju stenhård. Känns som att den ska sprängas. Ska vi kolla vad det här är då? Oj. Det är som
Det är som... Jag trodde det var chips, men det här är ju något mer... Det är svårt att förklara. De smakar... De är ganska söt, men påminner lite om ostkrokar. Ganska säkert att det är någonting med majs. Det är som en blandning av ostkrokar och liksom majskakor, riskakor. Fast lite åt sötare hållet. De är inte dum. Så där ser de ut. Trevlig konsistens. De här då? Ska vi kika vad det är. Ja, det luktar jordgubb. Precis som det var på framsidan. Det här ser ut att vara som en klassisk svensk rulltårta. Det luktar rulltårta i alla fall. Ja. Smakar exakt som en svensk rulltårta med jordgubbsfyllning. Väldigt trevlig. Saftig och fin ändå. Här har vi de här Pan Waffles. Det är våfflor då. De här tror jag kan vara trevliga. Här har vi våffla. Det verkar inte vara fylld med någonting. De smakar inte våffla som jag är van att de ska smaka. Det är ju mer som lite mer sockerkaka bara, fast inte lika söt. De var ingen speciell faktiskt tycker jag. Det är, ja. De går väl ner. Men de här var trevliga. Även de här bollarna eller vad man ska säga att det är. Det ser ut som drömmar nästan. Det är så. Ny dag. Kom precis hem från stadion. Och tränat ett pass. Kallt som fan nu på morgon. Blåste. Men så fort solen går upp så blir det väldigt bra. Då blir det varmt och skönt. Så överlag ett bra pass. Men jag tänker göra så att jag avslutar här då. Och ja. Jag kommer inte sätta någon specifik dag då jag kommer lägga upp nästa vlogg då. Jag kommer göra en till då, men jag kommer inte liksom bestämma så här på förhand vilken dag det blir. Så det kommer få bli en trevlig överraskning för er då. Så att ni får se det som lite bonusvloggar. Ha det bra, hej då!